Är vi redo för ett intro? Yes. Härligt. Jaha, vi kan ju datera det här för det är faktiskt 9 maj och träden har inte börjat grönska jättemycket. Men några träd har det blivit lite grön på. Vi är ganska glada över att få utomhus även om vi är glada när ni är på ruff. Men vi får ju bara inse faktum. Nu kommer folk vilja utomhus och då ska vi också vara det. Ja, det stämmer. Vi ska ut och lära lite match. Brohof Castle Course, 18 hål, lite olika spelformer. Ja, det kan bli lite PG-18. Så föräldrar, om ni ser det här, ni kanske ska screena det här innan ni visar barnen. För jag är inte i form. Jag är inte i form. Ja, nu får du flytta på det, för nu jävlar. Är det så illa? Ah! Ja, mot den bortre bunkern då. Bra. Wow. Den där var ju lång. Ja, jag fick till det. Men den där är mitt i fairway. Jag slår lite längre så jag kan gå för det. Tyvärr så ser jag bara trubbel. Men 2,40 framkant. Kanske 2,55 pinnen. Där kör vi. Perfekt. En liten fade. Oj, oj. Håll. Ja, den är med, baby. De där bunkrarna fanns inte för ett år sedan. Nej, de är flyttade på, tror jag. Det blir mycket bättre, för nu ser man ju faktiskt vad man ska göra. Ja. Förut var det bara högt gräs. Kommer du ihåg en som vann The Open Championship på Royal Troon 2004? Han var ju den som använde den här. Chosen. 04, vad fan var DJ? Todd Hamilton. 04. 04 är fan lite för tidigt för mig. Så. Då har jag efter en relativt medioker drive så åkt en perfekt layup. Jag spelar ju fortfarande yards. Det är bara 18 år sedan jag flyttade hem. Men 132 yards, 120 meter ungefär. Och du ligger ju ganska bra till. Men det luriga här på ettan är ju den här falska fronten. Tänk om jag är mjukare än nia. Jag har förbenat ont i axeln så jag vill inte slå någonting hårt. Sikta lite vänster, låter den fejda. Bollen lite nedanför fötterna. Oj då, Olle. Den ser ganska bra ut. Nej, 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 nej. Det var nästan i. Videgren. Som ligger lite jobbig vinkel. Han har en nyss utslagen 12 meters björk i vägen. Första slaget. Och dessutom en nyss avplastad lobb. Nej, den tar han inte tillräckligt bra. Nu hör inte Olle mig, men det där var alldeles för svagt. För så svårt var det inte. Ville gå i hand. Bra, Olle. Duktig du. Går alltid, går alltid att prata med dig själv ut och lirar. Fuck. Han är... Jaha, hon är brygga direkt. Fragil. Redan på ettan, det märks. Bra slag, Ville. Tack. Bra, gå bara. Ja, den är klar. Okej. Du vill se den här alltså? Jag faller lite höger vänster. Har man haft puttgips, då har man vänster hand under höger. Ska jag göra som Max Homa. Det ser vi även här. Håller stenhårt i putten. Nej, det är bra faktiskt. Det ska du ha. Ingen tvekan. Börde från back tee. Mm! Ja, hål 1 åkte man på torsk direkt. Ville gjorde birdie. Jag lyckades inte göra up and down. Ville 1 upp. Nu har vi 2an, par 3, 158 meter. Medvind. Vad slår du? Jag har 6 och 7 i handen. Jag vill inte
svinga ur skorna. Vad sa du? 158? 158. Ska inte slå över grin. Du gjorde birdie, så du får ju gå först. Ja. Your honor, your honor.